Nu har vi äntligen fått ut Tesla Model Y på svenska vägar och vi ska köra den idag, första provkörningen, och vi kommer jämföra den mot Hyundai Ioniq 5 och Skoda Enyaq. De här tre bilarna, det är alltså de tre mest intressanta eldrivna familjebilarna i Sverige idag. Och försäljningen av laddbara bilar är ungefär 50% i Sverige. Jag tycker det är ganska lite. Men innan vi börjar så tänkte jag berätta om ett väldigt bra prenumerationserbjudande som vi har just nu. Det är Funktro Go, trådlösa hörlurar. 22 timmars speltid, 12 meters räckvidd. Jag har provat dem själv, funkar bra. Bra ljud, sitter bra i mina öron. De kostar alltså 500 kronor i butik och just nu får man dem plus 9 nummer av tidningen. Plus bilkatalogen på 300 sidor med all världens bilar. Och det är ju totalt värde över 1300 kronor. Och sen får man naturligtvis också allting på webben som man kan läsa. Du betalar 399 kronor. Det är nästan för bra tycker jag. Men alltså, kanonerbjudande, så här är länken. Ta en prenumeration. Nu ska vi ha en liten gissningslek. Jag kommer säga egenskaper på bilarna. Till exempel vilken som är lättast. Och du ska gissa så fort du kan. Och sen kommer jag säga rätta svaret och det kommer komma upp lite grafik också. Så att du ser också exakt vad de väger och så vidare. Lättast. Hyundai och Tesla är ungefär 150 kilo lättare än Skodan. Bäst markfrigång. Den tar Skodan hem. 18,6 cm mot 16,7 för Tesla och 16 för Hyundai. Och vad har då en Volvo V90? 15,2. Lägst luftmotstånd. Tesla helt överlägset. Vem har högst dragvikt med släpvagn? Det är Tesla och Hyundai. Skodan är 600 kilo sämre. Snabbast laddning. Tesla och Hyundai har ju ungefär samma effektsiffror, men Hyundai är ju den som är snabbast, upp till 80%. Störst mått. Tesla är längst, bredast och högst. Bäst räckvidd. Tesla och Skoda. Hyundai kommer ungefär 2-3 mil kortare. Axelavstånd. Hyundai. Men den blir också lite större, svänga runt på parkeringsplats och så vidare. Och inte lika snabb på att röra sig, alltså byta riktning om man kör på landsväg. Så kan man undra, varför har vi inte med oss en Volvo? Vi bor ju faktiskt i Sverige där Volvo dominerar den svenska marknaden. I alla fall har de gjort det hittills. Men de har ju sin lilla XC40. Den kostar ju 647 000 kronor. Den är trängre än de här bilarna. Den är högre förbrukning på el. Den hänger ju faktiskt inte med på något sätt i konkurrensen. Och det syns också i registreringsstatistiken. I augusti låg den på 27:e plats bland elbilar. Sålde 41 stycken. Så Volvo vill verkligen inte sälja eldrivna bilar i Sverige just nu. Man vill sälja sina laddhybrider, man vill sälja sina förbränningsmotorbilar. Det tycker jag är lite tråkigt. Nu står vi i Sveriges mest sålda bil fast i Skoda-utförande. Volkswagen ID4 är ju den mest sålda elbilen i Sverige i år. Men Skodan vann vårt stora test i tidningen mot just Folkan och Audin. Den här har 204-264 hästar, 484-612 000 kronor. Och den vinner faktiskt årets miljöbil enligt Gröna bilister och vi ska titta in i den. Interiören skulle egentligen kunna vara en modern förbränningsmotorbil. Den känns inte riktigt elektrisk. Det finns ju en startknapp här som man inte behöver att använda. Den går igång ändå. Man sätter sig ner här. Växelväljaren, liten pillig knapp här, men allting fungerar bra. Infotainment, helt okej. Däremot tycker jag att den här lilla instrumentmitten här, det känns väldigt, väldigt litet, onödigt litet. Och sen har vi en till sak som vi kan bara titta på, vad som gäller alla elbilar egentligen då. Det är att man ska inte ladda dem till 100% dagligdags. Och då får man alltså ställa in här på den här lilla knappen här, hur mycket ska den laddas nästa gång. 80% brukar man säga är normalt, alltså för att ge batteriet en längre livslängd. Här sitter jag också bra takhöjd, bra utrymme och bra knävinkel. Och den här kan jag fälla tillbaka förstås då. Sådär. Och så fram med den. Lite drickagrejer här. Inte lika bra dock för den som sitter i mitten här. Har ju med plats för fötterna, blir sämre. Rejäl bredd, bra höjd. Ett helt okej fack här under. Styrfack där, men också kan man ju naturligtvis fälla fram sådär. Det blir ju en lasttröskel där förstås. Ska vi titta vad som finns under fronten här. Vi får dra en spak som på en vanlig gammal bil. Inte som Teslan, trycker man en knapp på displayen så öppnar sig den här.
hittar vi spärren. Och den är väldigt tung den här huven. Här får man använda den här spaken om man vill hålla upp den. Vad finns här då? Beställer man en fyrhjulsdriven version kommer naturligtvis en motor. Men här finns alltså elektronik och värmepaket och allt möjligt annat. Men här ska det ju i en modern elbil finnas plats för laddsladd. Så det här känns gammaldags. Det är dags att titta till Hyundai Ioniq 5 som har tagit elbilsvärlden med storm och satt alla andra tillverkare faktiskt i skamvrån. Det är tack vare 800 volt-systemet som gör att den snabbladdar snabbare än någon annan bil vi någonsin har laddat. Och sen så kan man också ladda upp till exempel en annan elbil från den här bilen. Så att den är fylld med massor med teknik som gör den väldigt, väldigt spännande. Dessutom har den extremt bra pris i det här gänget. Den är alltså billigast och ändå billigare än Skodan trots all den här tekniken. Den har 2 motorer just nu, 217 hästar eller 305 hästar med fyrhjulsdrift. Den kostar då från 480 000 till 574 000 tror jag det var. Nu tittar vi till interiören. Jag gillar ju verkligen interiören i Hyundai. Spaciöst. Den här mittgrejen går att skjuta fram och tillbaka. Mycket plats överallt helt enkelt. Så här. Fina detaljkvaliteter. Fina, så den här känns premium helt enkelt. Jag tycker om de här 2 stycken skärmarna. Det finns väldigt mycket inställningsmöjligheter. Det finns mycket att visa. Om man blinkar till exempel så här så får man döda vinkeln här. Det finns i andra Hyundaier också. Men alltså, den är trivsam. Den har lounge-känsla. Ljus och fin och öppen. Och måste komma runt här och se på den här specialstolen som är riktigt lyxig när man ska snabbladda. Den här bilen behöver egentligen inte den här versionen, men i alla fall. Om man nu ska sitta och ladda här så kan man trycka ner den här knappen. Håll i den. Och då blir det ju riktigt liggläge och jättefint stöd för benen här. Och då kan man ligga här och softa och vänta eller fundera på livet. Alltså det är mycket sådana detaljer som är lyxiga och jag tycker alltså tyger, skinn, plastsorter. Det känns påkostat och fint. Här, snacka om att ha mycket benutrymme. Så, och rätt okej också utrymme under stolen. Fast man slår i, det gör man faktiskt. Och jag tycker att den här dynan skulle vara lite högre upp faktiskt. För nu får inte jag riktigt så här skönt lårstöd som jag skulle vilja ha. Så finns det finesser. Det finns knapp på den här främre passagerarstolen. Då kan jag trycka här till exempel. Ska vi se. Då får jag skjuta fram den här. Så man kan alltså ställa ryggstödet elektriskt. Skjuta fram för att få mer bagageutrymme. Ta tillbaka det. Och jag kan göra samma sak på min sida. Då åker de här 2 bitarna. Och jag ska också kunna skjuta det främre. Om jag tycker att den här personen sitter för långt fram till exempel kan jag ta tillbaka det lite grann. Så att jag får lite mindre benutrymme. Och så tar vi lite mer här så kan jag vara snäll här framåt. Så att, det är lyxigt och fint. Samtidigt så nu ska vi se, då måste jag ju skjuta fram den här lite grann för att kunna sitta 3 här bak. Men mittenplatsen tror jag inte är 100, skulle jag inte tro. Men utrymmet finns men det är inte bekvämt så att det är bekvämt för 2 personer. Bra takhöjd också. Nu vill vi titta längst bak, bagageutrymmet. Hyundai påstår att man inte behöver någon baktorkare men det tror jag vill om faktiskt. Jag tror att det skulle vara jättebra med en sån för att hålla här rent. Och det som kanske är lite tråkigt med den här bilen, eller faktiskt är tråkigt med den här bilen, det är att bagageutrymmet är inte så stort som man hade hoppats på. Litermässigt så är det med i matchen, men när man tittar här så jämför till exempel med Skodan, eller förstås då Teslan. Det är brett och bra, men det är för lågt. Det går sig att ta loss den här och liksom göra bagageutrymmet lite djupare. Men då har man nu klämt i lyxversionen med den här en Bose subwoofer här som sabbar väldigt mycket av utrymmet. Det går säkert att beställa en bil med mindre utrustningsnivå. Då får man ju mer utrymme, men samtidigt så alltså, har du riktigt mycket last så är den här sämre. Ja, med den här adaptern så kan man alltså ladda upp andra saker, en annan elbil, sin elcykel eller vad som helst. Upp till 3,6 kW kan man kunna ladda. Vehicle to load kallas det och det är ju väldigt praktiskt och smart och
i framkant, det har inte Tesla. Självklart så låste den här sig så vi inte fick ut den här adaptern. Och vad gör man då? Då försöker man dra, man låser upp bilen och låser den och håller på och grejer och trycker på knappar på fjärrkontrollen och alltihopa. Det hjälper ju inte alls. Så går man in då och läser i instruktionsboken. Vad säger man där? Då säger man att man ska rycka en säkringskabel eller en lossdragningskabel i motorutrymmet. Det var inte så lätt. Men till slut så med lite hjälp så fick vi reda på att här finns det en liten grej. Så där kan man öppna den och så drar man in en sladd här och då swip så har man lossat laddkabeln. Det kan vara ganska bra att veta. Så. Hyundain har också en vanlig sån här spak som man drar i för att öppna huven. Jag gillar ju den här huven som går över, alltså inte har några skarvar här. Riktigt snyggt. Här har vi också då, som man bör ha, en frunk. En rätt okej utrymme som ska inte släppa in smuts och en liten lampa här. Och om man har den fyrsidiga versionen så blir den här frunken mindre, men man får fortfarande plats med sin laddsladd här. Det är bra. Vet du vilken är den vanligaste orsaken till att en bil, vilken som helst, bärgas längs en väg? Och vet du om det är någon skillnad mellan elbilar och vanliga bilar med förbränningsmotorer vad det gäller detta? Och svaret är, här, det här 12-voltsbatteriet. Det är det som gör att alla typer av bilar stannar och inte kommer vidare. Och det gäller alltså både elbilar och vanliga förbränningsmotorbilar. Och på nummer 2 på listan det är ju punktering på problem som gör att man inte kommer vidare. Men som sagt, det här är en svag punkt på alla bilar. Extremt korta överhäng och sen ser man att den här är lågt neddragen. Om vi tar måttet här och så går vi bort till Teslan. Ska vi se var vi hamnar någonstans. Vi hamnar alltså här. Så att hela den här biten har ju Tesla sagt, okej, vi använder det till utrymme, vi använder det till aerodynamik, vi använder inte det till design, för Hyundai har gjort en designbil som ser ut som någon sorts jättestor Golf framtidsversion. Som sagt, jag gillar ju designen väldigt mycket på den där, men den är inte speciellt smart eller praktisk eller utrymningseffektiv. Öppnar vi här. Tittar in. Det här är ju definitivt det största utrymmet med bra, väldigt stora fack här nere så man kan ha grejer, flaskor eller vad man vill ha. De här kan man också elektriskt fälla smidigt. Så. Här ett riktigt stort utrymme under. Om man jämför det med Hyundaien som har den här Bose-anläggningen och grejerna här. Vad har de lagt då? Har de lagt motorn här längst bak eller hur har de gjort det? Alltså, Teslan är ju absolut den bilen som känns bäst disponerad utifrån elbilsförutsättningarna. De har gjort en modern elbil. Här så finns det då här ett till fack där under också, så att det finns ju väldigt mycket utrymmen här. Tveklöst bilen som jag skulle vilja packa om jag skulle åka med en hel familj upp till åka skidor. Ingen snack om saken. Man kan ha takräcke på om man vill också. Efter nyår så kommer det komma en version med 7-sits, alltså 2 stycken små barnsäten som tittar framåt. Jag undrar hur det blir att sitta i dem. Jag tror man ska vara ganska liten då, men det kommer i alla fall finnas en möjlighet och det är inte dumt. Dags att titta till Teslan, och den här som vi har, det är ju den första som kommer med long range. 441 hästar, 729 000 kronor. Så att den här matchen är ju inte, det är helt ojämn. Det här är ju en dyr, supersnabb bil mot de här 2 andra som vi har med oss som är bakhjulsdrivna och lite mer budgetversioner. Men så är det. Den här kommer komma förmodligen med en bakhjulsdriven version som blir billigare. Jag skulle tippa på runt 130 000 kronor billigare. Men det är grundbilen i alla fall. Det är det som vi kan jämföra. Utrymmen och komfort och inte acceleration. Det kommer vi också göra i och för sig då, men i alla fall. Vi hoppar in i den här. Och alla som har suttit i en Tesla Model 3 känner igen sig väldigt, väldigt väl med den här instrumenteringen. Inte instrumentering, det är ju typ en liggande iPad som har all information. Så hastighetsmätaren sitter också här. Och den har jättemycket funktioner och den är skojig att leka med och den är intuitiv faktiskt. Så sitter man 10 minuter med den här så lär man sig den. Men samtidigt så finns det ju tokigheter om man ska liksom få igång vindrutespolarna måste man trycka på en knapp på instrumenteringen. Så det är lite tokigt. Däremot så finns ju justering av ljudvolym på en ratt och det är bra. Laddning av telefoner där.
Sen så är en speciell grej för Tesla, det är att man istället för nyckel har man ju ett litet kreditkort så här som man måste svepa över här för att den känner av att man är ombord. Då är bilen upplåst om man säger så. Det finns ju ingen startknapp i den här bilen. Så att när man sätter sig ner så betyder det att bilen är igång. Och en liten rattväxel här. Man kan också naturligtvis lägga in så att telefonen har nyckelfunktionen. Så när man kommer med sin telefon på sig så är bilen upplåst. Så att man måste inte hålla på och fippla med det här lilla kreditkortet. Som sagt, man sitter ju högre än i Tesla Model 3. Jag sitter ju sportigare den 3an. För när man sitter lägre får faktiskt lite bättre stöd tycker jag för mina lår. Sikten bakåt är lite halvtajt. Men ja, det är helt olika upplevelser i bilarna. Den här är ju ultra minimalistisk och framåt och spännande. Samtidigt så Hyundaien är ju mera... den har ju mer information att ge, den är lite lättare att komma in i och Skodan är ju väldigt, väldigt basic, den är som vilken bil som helst. Så att det är 3 nivåer på hur mycket elektrifiering eller hur mycket framtid man vill ha. Jag tycker det här är väldigt, väldigt läckert. Och ett bra utrymme här mellan, 2 mugghållare, ett stort utrymme här. De har fixat till det här lite grann så att det är högre kvalitetskänsla än vad det varit tidigare. Och så är det. Vi tittar till baksätet också. Hoppar vi in här bak. Väldigt mycket lårstöd. Extremt mycket plats för fötterna. Även på mittplatsen. Väldigt mycket stöd. Eller utrymme här. Mycket utrymme också i taket. Det är ju ett stort panoramaglastak här. Som ger en väldigt luftig känsla. De här stolarna är ganska höga. Så att man får sitta och kika fram lite grann om man ska se vägen framåt. Om man inte skjuter ner dem här lite grann. Sen har vi ju då vi kan fälla så här. Så. Och vi kan också få den här mittenplatsen här så. Så det finns ganska bra variationsmöjligheter. Man kan ju bara ha den där om man vill det. Sen går också ryggstöden att ställa i olika lutningar. Ja, det är ett riktigt, riktigt bra baksäte. Jag skulle säga att det är det bästa baksätet av de här 3. Och definitivt bästa mittplatsen. Som till och med tycker jag nästan går att använda på långresa faktiskt. Man får väl skava lite grann axlar men ja, det är bra. Och här ser man ut jättefint. Man öppnar framhuven med en knapp inne på instrumentpanelen. Här för övrigt är det ju dubbla rutor så de har jobbat med ljudnivån på bilarna. Även i nya Model 3. Ingen spärr, bara öppna. Stort, fint, bra utrymme. Tättat och fint. Lampa här. Det är väl så här det ska se ut. Trevlig ratt, mjuk, skön att hålla i. Väldigt bra head-up display som jag skulle vilja ha i Teslan. 217 hästar, trycker vi gasen i botten. Det händer inte mycket från typ 90. Det accelererar mjukt och linjärt och trevligt. Men det här är ju inte bilen som man köper för att man älskar att köra bil. För att få den här responsen eller få kicken eller någonting så här. Tråkiga som är körupplevelsen i den här bilen, det är faktiskt styrningen som är ganska suddig och luddig och mjuk och snäll. Den passar väldigt bra om man bara sitter och åker bil, men det är inte någon sån här njutbar styrning. Det som är skojigt är också att man ser motorhuven, det gillar jag. Så man får en bra bild av vägen och hur bilen finns någonstans. Teslan ser man ju till exempel inte huven. Det är ganska aggressiva de här varningssystemen som varnar om man ligger över en linje någonstans. Självkörningssystemen är riktigt bra i den här bilen. Inte Tesla-nivå men väldigt, väldigt bra tycker jag. Väghållningen är ju fin. Den är, tack vare de här 3 meters axelståndet så är den väldigt stabil, men samtidigt så gillar inte den egentligen att svänga och den är ingen kurvkramare sådär. Det är bra väghållning men inte
skojig, snabb och rapp och spänstig, utan mera en fin bil att åka i. Väldigt bra fjädringskomfort, bra ljudnivå också. Lite kanske mer i vindbrus än vägljud. Men som sagt, en trevlig långfärdsbil. Jag sitter bra i de här stolarna. ...204 hästar, tung bil, full gas från 80. Inte heller här är någon riktigt sug i magen, det kan man inte säga. Jag tror inte det blir sug i magen med 265 hästars versionen med fyrhjulsdrift heller. Utan det här är en trevlig, alldeles lagom bil. Fin att köra. Den är faktiskt trevligare avstämd i chassit än Hyundaien. Mycket bättre styrning. Så att om man nu ska tycka att man vill liksom känna körkänslan, så är den här trevligare och mera som en bil som man är van vid kanske då. Den känns som en helt vanlig bil fast den är eldriven då. Mycket, mycket bättre drivlina förstås. Bättre respons, mjukare igång och alltihopa. Och den är enbart bakhjulsdriven. Man kan tycka, oj, kan man ha en bakhjulsdriven bil på 2,2 ton? Hur kommer det gå på vintern? Jag kan säga att det kommer gå jättebra. Det gör det. För de här ESP-systemen och alltihopa fungerar extremt bra. Men kanske lite aggressiva. Det vill säga att den kväser minsta lilla sladd på vintern. Men och framkomligheten är också bra. Den har så mycket tyngd där bak också. Så att det är inget problem med traction. Men naturligtvis fyrhjulsdrift kommer att vara ännu mycket bättre. Nu sitter vi i Teslan och det här känner man direkt att det är en helt annan typ av bil. Inte bara på grund av den här accelerationen. Den har 440 hästar, fyrhjulsdrift med en sjuk acceleration som slår många sportbilar. En Porsche 911 har den 385 hästar, den väger mindre men i alla fall. Den här kraften när man trycker på och så drar den iväg och så blir det lite svindel och sen sticker det och så fortsätter det. Och den ger sig inte heller, den känns väldigt kvick och den är väldigt snabb. Sen har vi det här med styrningen som inte alls har någonting med kraften att göra. 2 rattvarvarna fulla hjulutslag. Det är väldigt kvick att svänga. Kom in i en kurva, kvarts rattutslag och du är liksom genom kurvan. Den är nästan så att den är lite nervös. Om du kör på en liten kurveväg och du måste justera så får du nästan vänja dig vid att du kanske överreagerar ibland. Men på en vanlig väg så sitter man ju och tycker att den känns lugn och stabil. Den är faktiskt tyngre styrkänsla i den här än Model 3. Vilket är konstigt. Sen så om vi fortsätter jämföra med Model 3 så känns den här, tycker jag, lite grann styvare. Det är mer vikt högre upp så den är väldigt krängstyv. Men framförallt är styrningen tyngre, även om det finns ju olika sportlägen och komfort och så vidare. Och jag har det på det lättaste läget. Jag skulle vilja ha ännu lättare styrkänsla. Och då kanske den skulle bli ännu mer nervös i och med att den är så direktstyrd. Chassit jämfört med andra två är ju betydligt, känner man att den är ju hårdare satt och däcket är 40 profil så att den rullar hårdare, den reagerar mera på olika asfaltsorter, den är känsligare, den slår lite grann de andra bilarna på den här, kände ju inte av de här små ojämnheterna i vägen så att den här är inte alls lika komfortabel. Därmed inte sagt att man inte skulle kunna åka med den här och tycka att det är en bra och bekväm familjebil, men det är skillnader utan tvekan. Och sen så har vi det här med, alltså det här är ju en bil som man blir glad av att sätta sig i när man trycker på gaspedalen och svänger och den är ju lätt med tanke på att den har dubbla motorer också. Så att de har gjort den väldigt sportig. Det kanske, man skulle kunna säga att den är lite onödigt sportig. Behöver man en familjebil, stor familjelastare som är så här väldigt sprallig rungsvägen sådär. Och så sticker det iväg här och det bara drar och det är väldigt, väldigt trevligt. Och det bara fortsätter. Klart man inte behöver det, men det är skojigt. Å andra sidan så är den här, vad ska vi säga, nästan 200 000, 150 000 dyrare än de andra bilarna som vi kör med här. Så den är avsevärt mycket dyrare, så det är inte samma klass. Sen är ju självkörningen också på en väldigt hög nivå, högre än de andra bilarna. Rent alltså, tekniskt sett så är den här, tycker jag, längre fram, förutom vad det gäller laddning och det här med att Hyundai också kan ladda upp andra saker. Men för övrigt så
känns den här mest framtid, mest långt fram. De har använt konceptet att bygga elbil bäst och gjort den mesta utrymmena i bilen. Och att en bil är skoj att köra, det är ingen nackdel heller. Förstås. Det kommer ju med största sannolikhet kommer ju en bakhjulsdriven bil som jag skulle tippa blir 130 000 billigare än den här. Det är blir fortfarande en dyr bil naturligtvis, men det blir ju ändå lite mera folkfamiljebil över det hela. Samtidigt så är det många som köper XC60 laddhybrid och så vidare för mycket pengar, så att därvidlag skulle jag inte säga att den här är dyr. Sen så har vi det här med detaljkvalitet som många inte tycker om i Tesla. Jag tycker att den är okej. Känns bra. Jag har inga problem alls med den. De här 3 bilarna, om man skulle prata om olika saker som kan göra att man väljer en bil. Så detaljkvalitet, ungefär samma sak. Jag skulle säga att Hyundai känns lite lyxigast. Men alla bilarna är bra, så där har vi ingenting som kan avgöra saken. Körglädje, ingen snack om saken. Då är det bara den här bilen som väljer. Skodan är fin också, men här är en klass för sig. Komfort. Då skulle jag säga Hyundai, men samtidigt är inte den här komforten dålig så att du väljer inte bort den här bara för att du tycker att den är bullrig. Tidigare har Tesla-bilarna tycker jag varit lite väl bullriga, men det här är helt okej. Utrymmen, då är den här överlägsen. Det är ingen snack om den saken, men de andra är stora och fina och bra. Skodan på andra plats och Hyundai med sitt lite låga bagageutrymme kommer på 3:e plats. Tekniska finesser. Då tycker jag att Hyundai har mycket. Den har en fin head-up display. Den har mycket bra finesser som är skojiga som man gillar. Man kan lägga ner det här sätet och ladda andra saker och så vidare och så vidare. Mycket skojiga inställningar på sin skärm. Men Skodan är ju liksom längst bak där. Den är mer en basic bil, vanlig bil. Och den här har ju jättemycket spel och den har skojiga gadgets och den får in ny information, alltså nya funktioner. Känns ju absolut längst fram vad det gäller ny teknik. Sen har vi det här med kvalitet. Och skulle mina fördomar få säga hur man tror att det är, så är det ju Hyundai 1, Skoda 2 och Tesla 3. Men nu är alla de här bilarna egentligen nya. Så att, och Skoda har haft väldigt mycket problem, eller Volkswagen rättare sagt, och Skoda har haft mycket problem med den här plattformen, elbilsplattformen. Så att de är inte säkra där heller. Och Hyundai, det är den första bilen med den här 800 volts-tekniken, helt ny plattform. Det finns oftast barnsjukdomar med nya konstruktioner. Teslan ser vi när vi tittar på Model 3 och vad ägarna tycker, så är de inte mer eller mindre missbelåtna vad det gäller driftsäkerhet än vilken vanlig snittbil helt enkelt. Så att de har ett lite oförtjänt dåligt rykte om att vara riktigt skräpiga. Men numera så det är lite grann lack som fortfarande är problem och en del inredningsdetaljer som är problem. Men annars så driftsäkerhetsmässigt så är de inte sämre än någonting annat. Och den här sägs det är Kina-byggda Model Y. Sägs det att den har fått bra kritik från JD Power i Kina. Kom på andra plats. Man vet inte, vi får se hur det går. Alla bilar har ju naturligtvis garantier och 4 år på Teslan. Jag tror 5 år på Hyundaien. Där ligger de bra till. Och en skojig sak med Teslan, det är ju att runt 30% av alla reparationer eller servicearbeten, de utförs av servicepersoner som kommer till bilen och servar bilen hemma hos dig eller på arbetet. Så att du behöver inte åka iväg till någon servicestation längre. Och det är väldigt plus tycker jag. Så att även där så ligger Tesla långt fram att hitta på nya lösningar som är bra för kunden. Och sånt gillar man. Så nu är det dags för en riktigt bra sammanfattning. En tråkig sak med Hyundai är att navigatorn inte föreslår vart man ska åka. Så var ska jag ladda för att kunna klara hela den här resan? Och det gör ju att man måste vara med och planera själv. Och det är inte ett dugg modernt.
Jag är helt övertygad om att Volkswagen-koncernen fick rejäla svettanfall när de såg specifikationerna på Hyundaien. Faktum är att den här känns ju nästan som att det vore en förbränningsmotorbil som man har elektrifierat. Den känns minst elbil, minst modern elbil. Och bara det här att man sitter och laddar nästan dubbla tiden vid snabbladdning mot Hyundaien. Alltså inte det att tiden tar, alltså man lägger på 20 minuter, utan bara känslan att köpte jag en bil som jag måste sitta dubbelt så länge som grannen, och barnen tycker varför köpte jag den bilen då? Så att om man åker ofta på långfärd, då är inte det här speciellt smart, det här med snabbladdning. Däremot i stan, super, den här vändcirkel som en gammal 940. Teslas laddnätverk, det är ju faktiskt en av de största fördelarna med den här bilen också. Det finns över hela Sverige, över hela Europa. Du kan åka vart du vill, du måste inte planera din resa. Färddatorn talar om hur du ska köra, när det kommer fram, allting är klart. Väldigt stor fördel, och det är också lägre priser än de andra bilarna som man måste ta abonnemang för att kunna få bra priser hos Ionity. Tesla har bra priser, livstid i bilen. Dags för sammanfattning, och det här är faktiskt 3 väldigt olika bilar som jag tror passar 3 olika personligheter helt enkelt. Skodan, lätt att kliva in ifrån en förbränningsmotorbil. Bekväm, fin att köra, rymlig som en liten förhöjd kombi. Kliver vi vidare till Teslan som är ännu rymligare tycker jag. Väldigt skojig att köra, liksom high tech och känns mycket framtid. Dyr förstås då, men den finaste eller största familjebilen om du ska ha in massor med bagage. Och framtids, liksom, man gillar det här att det ska vara avancerat och lite spaceat och lite avskalat, annorlunda. Sen har vi Hyundaien då som är ju snabbladdande och har mycket fina finesser, hög komfort, hög kvalitetskänsla. Och man kan ladda andra bilar eller göra andra saker så här. Så att den är den prylbilen på sitt sätt, och samtidigt som att den är billigast av de här 3 bilarna så är den kanske det bästa köpet också. Om man klarar sig med bagageutrymmet som jag tycker är väldigt lågt. Tänk om de hade haft lite mera kombistuk på den här karossen. Då hade det varit ännu mycket bättre. Alla de här bilarna kommer faktiskt komma i nästa nummer. Vi har en jättebra test mellan Skodan och Hyundai med alla siffror och alla betyg liksom ner på millimeternivå. Ekonomiuträkningar och alltihopa. Det här som jag gör nu, det är mera vad jag tycker och tänker här just nu efter en halvdagskörning. Sen har vi också en stor provkörning av Model Y i nästa nummer som jag kommer grotta ner mig mer i tekniken och detaljerna. Jämförelsen med Model 3 och så vidare. Så att missa inte det också.